Nu så ska vi göra en fiberanalys, en ullfiberanalys. Och det är alltså en optisk fiberdiameteranalys som man gör. Det man behöver är då ullfiber och den tar du på fåret på en handlo nerifrån ryggraden och vid sista revbenet så tar man sig en liten klipper, en tuss som är ungefär så där stor. Den tvättar vi sen och håller ihop den, är noga med att man ser till så att man har rotbitarna tillsammans. För nu kommer jag klippa bitar som är 2 mm. Och i och med att det här är det som sitter närmast skinnet så är det ju det som djuret nu närmast har producerat i grovlek på fibrer. Så vi hackar en små bitar där. Då blir det massor med små, små 2 mm bitar. Ett glas. Och sen fördela den. Och se till att få det här utspritt på ett glas. Sen har man då ett program som läser av det här glaset och man mäter på små ställen lite här och var, gör man då en mätning på fibren, det syns lite bäst för det. Då får du en så att det sprider sig. Du har en ganska så tydlig cirkel med mycket små fiberbitar. Nu ser man samtidigt på skärmen här hur den börjar att redovisa lite grann vad den har hittat. Där ser du till exempel diametern. Det där visar på diametern i mikron, alltså tusendels millimeter. Där ser du hur många mätningar den har gjort än så länge. Här får man också en ganska tydlig stapel hur fördelningen av fibrer ser ut. Så antalet fibrer och här ser vi då grovleken på fibrerna. Och man får även då en standardavvikelse. Hur mycket det skiljer. Så nu har den räknat igenom 3546 mätningar har den gjort och kommer fram till ett medelvärde av 25,71 mikron. Sen visar den även på hur pass många mer mikrongrövre är de 5 grövsta procenten. Vilket också kan ha betydelse. Man får även fram en komfortfaktor. Grovleken på fiber det är ju liksom det man kallar för mikron eller tusendels millimeter. Och då går det en gräns vid 28-30 mikron. Då är fibern så pass grov så att den viker alltså inte undan utan den sticker ner i huden. Tunnare fiber. Då blir den ju så pass mjuk så att den viker undan. Och i de här ullanalyserna som man nu gör så får du ju detta mikronvärde.
Och jag får även en stapel och ett diagram som visar fördelningen av fibrer. Så där har vi två olika. Dels så ser du den stapeln som är ganska sammanhållen. Där har man då alltså inga täckhår, utan det är ganska så lika fibrer. Där har man då en stapel som visar på en med lite mer täckhår som finns där borta, och den här underrullen som man då har där. Varför man gör de här ofta analyserna och varför man vill få reda på fiberdiameter, det kan du väl använda dig av i avelsarbetet. Om man vill satsa på ullen så kan du få optiska mätvärden som du sedan använder dig av i, när du väljer ut vilka får du vill fortsätta avla på, om du vill lägga till ett värde på ullen också.